linjen går raka vägen ner till kryss. Va? Tror du på sånt? Hokelibokel. Jag är bara säker oavgjort. Nej. Ja, men vad fan är det här? Kolla, det är en etta och det betyder vinst. Ja, det räcker. Släpp den där skiten. Ja, det är sant. Det viktiga är faktiskt inte att vinna. Det är att delta och ha kul. Skämtar du med mig? Man har du blånit i huvudet på dig.